Sverige är i akut behov av bostäder. Politiken säger att bostadsproduktion är ett prioriterat intresse. Samtidigt så ser vi hur tillämpningen av dagens regelverk kraftigt försvårar för bostadsproducenter och kommuner. Vad får det här för konsekvenser? Och vilka insatser krävs på lång och kort sikt för att göra bostadsproduktion till ett prioriterat intresse? Det ska vi tala om på Vinges Almedalsseminarium. Välkommen!